Den här föreläsningen handlar om miniräknaren FX, Casio FX9750G2. Jag ska gå igenom några som ni kommer att behöva, till exempel i den här. Den här är som muspekare, som ni ser där nu. Så vill ni ha någonting gjort, till exempel nu vill ni den vanliga miniräknare, så tar ni Exe där. Så så det var den. Jag går tillbaka till menu igen. Vill ni ha setup, så det måste vara tillsammans shift och menu. Det gick inte. Exit first. Så shift och menu behöver vi till exempel. Som ni ser där nu, den som viktigast att ni skulle ändra för mig nu är den här. Angle på engelska. Jag skulle ändra den till degrees. Än så länge, när vi läser lite annat, så tar vi den. Sen complex mode area. Och sen vi har grid access, det är okej den. Min säger normal 2. Vill ni göra det? Det är också okej. Vill ni göra normal 1? Jag tror det har ingen betydelse. Men jag gör normal 2 så att ni, det kommer. Sen simplicity. Och det är de som är viktigast just nu. Okej. Och sen går vi till menu igen. Sen den här, många av mina elever klarar det redan. Den, hur man använder. Men den här, bredvid Xen, det finns en negativ tecken. Oftast använder man den när vi vill ha negativt tecken. Det är samma sak som vi har, jag har där, negativ 25, så använder man det förkortade minustecken om man säger så. Och då miniräknare kan skilja mellan subtraktion som är lite längre och negativt tecken. När ni kommer att skriva funktioner sen, det är jättebra att skriva med negativt tecken om ni menar negativt tecken. Det är minus när ni menar minus. Så det är två skillnader där. Men den här miniräknaren är jättebra att man kan. Det går att använda både och ändå. Så, men det ser snyggare ut om man säger så. Jag brukar säga så till mina elever. Och då går vi till graf då. Det är därför jag vill, det, på grund av den här, har vi graf. Så om vi tar den, execute, så kommer ni till här. Jag har redan någonting där. Det, om man vill ta bort den som man har gjort innan, så select. Det är redan select. Om ni vill gå ner så tar jag den. Men om jag vill select den och sen delita den. Och så F1 ska det vara yes. Då trycker man F1. Och sedan skriver man sin egen. Alltså 3. Skriver jag 3. X. Här är det X. Det är inte den X där. Det är multiplikation. Det här är X. X. Minus 2 till exempel. Och sen execute. Så har vi det redan. Och då har vi. Jag går upp lite. Så. Och sen har vi draw där. F6 ska vi trycka. Då har vi den här. F6. Om ni ser inte det, så går ni till Windows. Auto. F5. Auto. Och då visar det så här. Ser det så här. Det blev värre. Men om man tittar på Windows. Jag gick till Windows. Exit. Så att ni ser. Jag gick till Windows. Och sen så har jag olika där. Om man kan ta standard då. Då det ändrar det. Och trigonometri, det ändrar ännu mer. Men oftast använder jag initial eller standard. Men den här använder jag oftast F3. Standard. Och sen execute. Så kommer man till draw igen. F6. Så kommer jag där. Vill ni att ni ser riktigt den?
Så ser ni out, enter. Aha, det blev värre. initial, vi tar initial liksom. Det ser bättre ut. Vill ni ännu mer större så in heter det kanske. Så, det blev bättre in. När ni har en graf så där, vill ni veta den här punkten där som jag pekar nu. Så, den heter root. Hela tiden börjar vi med g-solv. Hela tiden när ni vill veta någonting om det är g-solv. Och vill man ta root. Så pekar den. Alltså den heter vad det är x noll när y är lika med 0. Som ni ser här under. Så det är y är lika med 0. Och det är x är 0,66 då. Eller 67. Jag skulle ändra igen. Ja. Jag skulle kolla. Jag skulle ta initial. Så att det blir execute. Draw. Så ser jag den här punkten där. Om jag vill veta den så g-solv igen. Och sen y-intercept heter den. Y-intercept på engelska. Så. När ni vill veta vad det är x. Eller vad det är y när x är lika med 0. Ofta kallar vi m sen vidare. Nästa avsnitt handlar om linjära funktioner. Så kan ni väl säga m. Det här är m i linjära funktioner då. Och då y är lika med negativ 2. Alltså x är 0. Y är lika med 2. Den heter y-intercept. Vill ni veta vilket x som helst. Eller vilket y som helst. Så till exempel. Vill jag veta. Vad är x. När y är. Så om jag vill veta x. Så vill jag klicka F2. Alltså vill jag veta x-värden när y är lika med 10 till exempel. Där. Så blir det y är 10, x är 4. Alltså y är 10, x är 4. Ska försöka igen. Jag vill veta x när y är 20. Så det ser här, not found, det betyder att det är utanför eran. Så vad ni kan göra är exit, säger den. Och då draw igen. Och sen ni måste göra den här mindre. Så kan ni göra zoom out. Så att det blir mindre. Så. Nu kan ni göra. Ska vi göra. Hoppas att det finns en gesol. Jag vill veta x när y är 20. Nu kommer det. 7,3. Vill ni veta y när x y vill jag veta när x är 20 till exempel. Det går inte heller. Så gör ni ännu mindre. Kanske vi tar 10 då. Hoppas att så när x är 10 det y är lika med 28. Så det går att och göra det. Kom ihåg bara, vill ni veta någonting? Intercept så hittar ni i den här punkten som jag pekar nu. Root hittar ni i den här punkten som jag på engelska nollställe heter det. På svenska nollställe heter det. Och vill man räkna x när ni vet y så tar ni den. Jag ska bara exit här. Draw igen. Gesolv igen. Eller i när ni vet vad är x. Så när ni vet x så kan ni räkna i också.